Gropen är viktig för det ger ju ett perspektiv hur det ser ut under ytan förstås och ger oss möjlighet att titta på hur växtnäringen påverkar rotutveckling till exempel. Det är spännande att se rötter på djupet och hur växtnäringen helt enkelt kan påverka grödan i sin helhet. Här har vi ett bra exempel i sockerbetorna hur vi på bästa möjliga sätt tillför växtnäring genom att vi placerar växtnäringen i samband med sådden. Det vill säga att vi tillför en bit ifrån fröet så att rötterna kommer till växtnäring och kunna utveckla både ett rotsystem och sen en biomassa ovan jord på ett bra sätt. Jämfört då med ett led där vi bredsprider växtnäringen innan sådd och då kommer ju näringen längre ifrån rötterna och då får vi inte samma växtnäringsutnyttjande. Så det är 2 led som vi tittar på här i gropen i år. Ja, det är viktigt därför att det är en extremt viktig framtidsfråga. Vi är beroende av odlingsjorden, åkermarken, och i runda slängar så är vi väl lite drygt 8 miljarder på jorden nu. Prognoserna talar om 10 miljarder om 25 år, 2050. Det är 25% ökning och det innebär att jorden måste bära fler grödor och högre avkastning om vi ska kunna föda jordens befolkning. Och då kan man inte slarva bort den genom att bebygga den eller packa den eller försalta den. Så därför är kunskap om marken extremt viktig i allmän led. Ja, gropen är bra eftersom det är så väldigt, väldigt visuellt. Om man kommer i närkontakt med jorden på ett väldigt fysiskt sätt, man står en halv meter från en sån här profilvägg, och man kan se effekter, vilket gör att det är lättare att förstå helt enkelt de effekter vi vill visa. Och bara det faktum att man det ger en förståelse för marken som växtplats med det perspektivet också. Det är lite skillnad på att titta på en lodrät vägg och se marken där eller titta ovanifrån. Och det gör en viss förståelse och i bästa fall en viss ödmjukhet inför det komplicerade livet som finns i marken. Därför är det det är pedagogiskt klokt helt enkelt att ha en sån här markgrop.